Kalasgeneral 2011. Jag heter Nike. Just nu så rullar båda våra mässor och utområdet för full gång. Om ungefär 2 timmar så börjar vår scenshow och jag hoppas att den blir jättebra. Och just nu verkar läget är läget under kontroll och jag är ganska lugn. Vi har ju släppt 7,500 biljetter, men hur många som är inne just nu kan inte jag svara på. Ja, det här är den 7:e kalasmottagningen i ordningen. Vi har ju i år utökat och gjort ett utområde som vi försöker ha vår efterfest på för att slippa trycket i foajén som det varit tidigare i år. Men det mesta verkar ändå vara uppfunnit för det här laget. De flesta hjulen verkar finnas. Hej allesammans! Och hjärtligt välkomna till Kalas 2011. Mitt namn är Johan och jag är kårordförande för Lintec. Och jag är Ricardo, kårordförande Consensus. Och jag heter Amanda och jag är kårordförande för STUF. Ja, då skulle vi vilja välkomna vår kära rektor Helene Dannetun in på scenen. En varm applåd! Det är säkert väldigt många som redan har önskat er väldigt, väldigt välkomna hit. Men jag vill passa på att sälla mig till den välkomstskaran. Välkommen hit! Det här är slutet. Ja, det är faktiskt så att kalasmottagningen är det som markerar slutet på mottagningsperioden. Har ni haft kul? Ja! Jättekul! Ja! I would also like to add a few words in English and say very, very welcome to our international students. As young, talented, and creative people, you are from all over the world, you enrich in our academic environment, and you help to build an international campus. Peter tog VM-silver i medeldistans, och Linnea tog VM-guld på sprint, i sprintklassen. Och jättegrattis till er. Det kommer fina blommor hoppas jag. Och bara den här klassiska frågan, då måste vi säga. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Otroligt kul. Ja, det är jättekul att vara här och få träffa så många nya studenter. Så, ni kan både springa och plugga. Än en gång välkomna hit då till den här kalasaftonen som vi ska ha. Och
Jag ska vara lite konferensier. Jag heter Hasse Brontén. Jag jobbar ju annars som ståuppkomiker för detta polis. Kommer leda er lite genom kvällen här och kolla så att stämningen är på topp. Jag gillar det som står framme här vid kravallstaketet. Sånt till det. Härligt, härligt. Förr när jag jobbade som polis så slog jag alltid på dem som stod närmast raketen. Men det gör man ju inte nu, va? De kommer. Ska vi se om vi har någon som smyger in här. He looks a little bit Indian on his head, but he's not. Please tell us more. Okay, good evening. Thank you. Thanks. Jag tar det resten på svenska. Det var kanske typ ett år sedan jag stod här sist och pratade lite. Och nu har jag tydligen fått förnyat förtroende av någon dum anledning. Så jag tänkte bara passa på att dementera allt jag sa förra året. Så att ni inte tror något annat. Nu ska jag gå och spela lite trombon med lite blås som står här bakom scenen. Så att ni får gärna stanna kvar och lyssna på dem. Tack, köttbång. Jag ska sjunga en liten visa, presentera oss för er. Vi tar stämma för att berätta vilka vi är. Vi har sopranerna till vänster, sjunger oftast melodin. Det är tjejerna som piper, men gör sången väldigt fin. Sen så har vi våra altar, de är coola, eller hur? De brummar lika härligt som björnarna i bur. Om du är soft, skön, kommer du passa in i kören helt galant? Vi övar varje vecka och har alltid jättekul. Gör jycken, skriver texten, har konserter varje jury. Det får ni inte missa, ni får inte hoppas över. Ni kommer se att vi är en av världens bästa kören. Vi har tuffat några, de är duktiga som få. De sjunger högt och låter mycket trots att de är två. Basarna är starka, de ger kraft som ni har. Vi i kören er gillar, visa musklerna nu killar. Är vi som är skön, vi är ett riktigt härligt gäng. Ni kanske tycker att vi svandrar, men vi har faktiskt en poäng. Vi söker killar och tjejer och kanske är det du. Lilla styrelsen är svår på nu. Do you like decadence? Decadence. But this is not really decadence. This is more like decadence. Applaud for it. Decadence! I wanna do bad things with you.
I'm running out of breath. I'll come here.